Tack. Ni får mötas efteråt. Vi ska byta ämne. Det går från känslan att använda sunt förnuft. Vi ska prata jägare också innan debatt är slut för ikväll. Älgjakten har dragit igång, men det är framförallt vargjakten som väcker känslor. Och många jägare menar att de är hotade och förföljda av anonyma djurrättsaktivister. Thomas Ekberg, välkommen hit. Tack så mycket. Du är en väldigt känd jägare. Ja, kanske det. Ja, men det får man nog säga. Har du märkt av det här? Känner du dig hotad själv? Ja, det som jag har blivit utsatt för, det är ett gigantiskt hot mot demokratin överhuvudtaget. Att inte kunna vara med i en saklig debatt. Och det som vi framför i Svenljungagruppen, som vi kallar oss för. När jag gick med i det så fick jag det här mordhotet, kan man säga. Du har fått ett mordhot? Ja. På vilket sätt? På nätet eller i... Ja, på nätet. Okay. Och det var en bild tagen på mig med ett hårkors i pannan, alltså ett kikarsikte. Jag tror vi har den bilden, vi kan visa den. Sätter vi hur det ser ut? Ja, och när man ser sånt där så... Ja, blir man ju naturligtvis förskräckt, men framförallt så man har ju fru och jag har 5 små barn och man lägger ut namn, adress, vart man bor och så vidare. Mm. Och allt börjar ju då när vi startar den här eftersöksstrejken på trafikskalat vilt. Och då ska man ju ha väldigt, väldigt klart för sig att det här har aldrig varit jägarnas ansvar, fast vi har tagit det i alla tider och gjort det mer eller mindre ideellt. Okay. Utan det är polisens ansvar och då tycker vi att vi har fått nog i varje debatt. Det handlar om att inte ni vill skjuta av vilda ljus som råkar ut för... trafikolyckor, kan man väl säga. Ja, man kan väl säga så här att... Ja. Förlåt. Eva Danielsson Nyström är nämligen också här. Jag vet, du tillhör ju vargvärnarna. Mm. Och du tycker att, som jag har förstått, jägarna är lite gnälliga. Ja, det är synd jag. Om dem idag. Ja, vi har blivit utsatta för såna här hot i flera år. Ända sedan licensjakt på varg startade så har vi varit utsatta för massiva hot. Och men när du säger hot, då, vad menar du då? Alltså... Ja, det finns ju sidor som kartlägger oss värnar också. Det ska man komma ihåg. Där de flesta... Men vilka ni är och var ni bor och sånt? Ja, eller? Och där de hotar också våra barn, när de lägger upp vilka skolor våra barn går i, till exempel. Jan är son. Men då låter det som att det är lite samma mynt här. Ja, men och vi tycker inte liksom, vi kan inte förstå vad de gnäller, för vi har vant oss. Mm-hmm. Det här har hållit på så många år mot oss. Mm. Det handlar ju om att det handlar ju om att man måste ha empati. Alltså, nu handlar det om att vi ska ha empati mot er, men ni behöver inte ha empati mot oss. Varför din empati när de hotar min unge då? Är det polis som varghatar och hotar mitt barn? Varför din empati då? Du tog det in av egen 1,4 miljoner människor bor på landsbygden. Och landsbygden och dess gröna näringar är så hårt utsatta så folk får gå från hus och hem. Man kan inte driva... jakt är en stor grön näring. Den omsätter över 4 miljarder kronor om året. Mm. Vi har ju fårskötsel, vi har renskötsel. Folk får gå från hus och hem. Och vi har 45% av landets yta som vi kan ha varg på. Och vi driver ingen utrotningskampanj. Utan vi vill Men om vi håller oss bara till det som verkar hända nu. Jonny, Pyma Höglin, välkommen hit. Tack. Du är med i en annan organisation än den här, Wolf Army Sweden. Jag är vice ordförande och presstalesman för Wolf Army Sweden. Hur långt går ni då för att liksom rädda vargen? Håller ni på med såna här hot? Och... Absolut inte. Vi tar avstånd från den nämnda sidan som finns. Mm. Absolut. Men du har väl också kört med samma metoder? Har vi? Du har väl gjort det? Har jag gjort det? Ja, men... När och var? Vi har en låt som du har spelat in. Jag älskade vargar, men det var långt innan. Det är en flera år gammal låt. Ja, gör det. Kör hårt. Vi kör lite. Så går ni hem och lyssnar på den allihopa sen. Ladda ner den, gratis. Ja, det finns också annat man kan ladda ner, vill jag säga, som är SVT. Höj lite. Jag ska visa hur många kulor i huvudet som jägarna ska få. Den ska visa hur många kulor i huvudet som jägarna ska få. Varför jag ser det där mer som en artistisk provokation, precis som rapparen Follow Him to the End of the Desert gjorde. Men kan du inte fatta om man är en människa som har barn och man sitter hemma och hör att någon... gör en sån låt, att det kan vara läskigt. Varför det? Nej, okej. Vi får ju stå ut med det. Det är liksom det är en travesti att vi än sitter där. För precis som Eva sa, vi har stått ut med det här i flera år. Vi har ju en fårägare i Riala till exempel som är för vargen som satt upp ett rovdjursstaket som fick det uppklippt. Och där bredvid uppklippta staketet hittar man en jägarkarta. Mm. Vi har också en hästskötare som har tränat hästar som har fått ett hot och som är polisanmält. Och det är också ett grovt hot att gå inte och lägg det för du vaknar inte igen. Ja. Vi ska göra dina hästar illa och vi ska göra dina hundar illa. Så att folk får gå... Och vi har varit med om det här i flera år. Leif och nu helt plötsligt det så här? Det är en sida som hotar dem. Mm. Medan det är flera sidor som hotar oss. Okay. Och den där sidan är den beväpnade sidan. Ja. Vi är den som värnar om liv. Ja. Det ska man komma ihåg i den här debatten, tycker jag. Ja. Leif, välkommen till debatten också. Tack. Hur blev det sån här stämning, undrar man ju?
Jag jobbar ju som... Jag är ju här som journalist för en tidning som heter Jakt och jägare. Och det finns ju en väldigt stor principiell skillnad här, menar jag. Ni sitter ju med i styrelsen för Wolf Farm i båda två. John Höglin här har ju skrivit, då tittar jag på din hemsida, hur du skulle hugga en tjuring i sidan på folk, du skulle mosa pannan på dem. Ni har med den här sidan... Den här sidan som ni pratar om, PTP, om jag förstått det rätt så sitter väl han, en av dem som finns bakom den, med er styrelse också. Okej, alltså de vill inte vara här. Men är 100% att det är han? En rak fråga. Svara rakt. Nej, men han är inte här, så vi lämnar det. Vi pratar om er som är nu. Nej. Det är alltså skillnaden här att om det finns personer som bär sig illa åt mot er så är jag den första att fördöma det, definitivt. Men i ert fall så är ni ju som organisationer som terroriserar människor. Ja, det och det är en väldigt stor skillnad. Nu kan du få svara, Johnny. Ja, nu ska jag få svara. Grejen är så här, nummer ett. Sitt inte och håll på och ljug för att plocka poäng här inför svenska folket. För du vet själv att artikeln du skrev om mig på Jakt och Jägare, det var helt taget ur sina sammanhang. Du hade tagit alla små snuttebitar och så att liksom, och så måla ut artiklar om mig personligen och om vargar och om olika vargobservationer som den notoriska mytoman du är. Men om det som man skriver om vargar och så, det kan vi ju lämna därhen. Men frågan han sitter är ju då hur ni hotar grejer så här. Varandra. Ja. Jag kan bara säga, det är bara gå in och läsa. Va? Det är bara gå in och läsa. Absolut. Söka på och då våran hemsida. Tog du citationstecknen och när jag försökte liksom förklara olika... sätt att tänka, sätt att känna. Och då tog du citationstecken hur man tänker, hur man handlar och vad man egentligen de facto gör. Är det inte så att du dessutom är föremål för en polisutredning om olaga hot nu? Vart då? Jag pratade med målsäganden igår om det. Ja, vem är det då? Då kan jag ju svara ärligt. Vi lämnar det lite. Eva, måste fråga dig, för att jag vet att din pappa var jägare och du menar att liksom han skulle vända sig i graven idag om man såg hur det har blivit. Vad menar du med det? För jag tänker ändå, du har ju en jägare i familjen. Ja, hela släkten är jägare. Ja, och uppvuxen på älgkött som inte är så gott. Ja. Men i alla fall... gott också. Men nej, så här var inte jägarna förut. Och jag tror att det beror på att jägarna förut, de har fått jobba till det tysta. I och med licensjakt på varg så möter de på ett motstånd. För första gången. Mm. De har fått stått oemotsagda och fått härja precis som de har velat i skogarna. Nu är det faktiskt jakt året runt för det första. Man kan inte gå ut i skogen en enda dag utan att det är jaktsäsong, tror jag. Okej. Okay. Erik Nord, vi tog hit en polis. Vi kände att vi behövde en polis här. Av massa olika skäl känns det som. Men, och jag vet att vi försökte få hit polis från de områden som där både jägare och aktivister kände sig mest berörda. Det gick inte. Men jag får fråga dig ändå. Ett, märker ni av att den här typen av hot ökar också som sker på nätet och man ser... Ja, nätet har ju erbjudit ett forum som gör att det är lätt att lägga upp saker och ting och som blir väldigt publika. Så visst, det finns ett... De hotelserna ökar och de är ganska svårutredda också. Ja, varför är de det? För att det är svårt att hitta dem bakom. De som vill utöva hot och vara anonyma klarar av att hålla sig anonyma. Mm. Vi har ungefär en uppklaring på 13% i Sverige på olaga hot. Och de flesta av de hoten är ju sådana folk som känner varandra så att de är bekanta redan innan. Mm. Men det finns ju en anledning faktiskt att göra anmälan och det är ju att efterhand så kan vi samla ihop oss och då kan vi repa upp sådana här härvor av hot i baklängen så att säga. Så att de som är utsatta för hot bör gå och anmäla det. Ja, okej. Okay. Ja, och det gör ni allihop eller? Ni gör det eller? Har du gjort det när du absolut, blev uppbrotad? Absolut. Det lades ner efter 24 timmar bara. Men visst anmälde jag hotet. Givetvis, det är ju viktigt att göra det. Mm. Men det jag vill säga till dig där uppe, det är ju det att... Eva, vi värnar ju om... Vi måste ju ha empati för landsbygdens befolkning. Det är det jag vill säga. Men det har vi. Det har vi. Vi har empati för de som blir hotade utav er. Det vi pratar om, det är ingen utrotning utav varg. Vi pratar om att ha en förvaltning och ha ett tak på en fritt växande vargstam. Annars så klarar sig inte landsbygden och dess gröna näringar. Så enkelt är det. Men Eva, vad går din gräns? Vad tycker du? Vad får man göra då? Om man ändå ger så här, kallar sig djurrättsaktivist exempel, vad går gränsen? Elda upp ett sån här vakttorn som de sitter i? Nej. Utan vi demonstrerar och vi överklagar skyddsjaktsbeslut. Okay. Det är de skyddsjakts... Ja, det gör vi.
Och dessutom så tycker jag att man ska bevilja skyddsjakt när alla andra medel är redan... Alltså man ska ju försöka skrämma bort vargen och man ska försöka sätta upp rovdjursstängsel, det får man bidrag för. De här har bildat en grupp som heter paragraf 28 nu. Så att man börjar strunta i stängsel, utan man sätter ut en beväpnad jägare som skjuter vargen direkt på plats. Mm. Ja, man behöver inte ens skrämma bort vargen. Nu är vi lite fel i debatten. Så grupp paragraf 28 har bildats av jägarna. Så sympatiska. Skulle vi sätta upp rovdjurssäkra stängsel i hela Sverige så har vi gjort en ekonomisk konsekvensanalys. Det kommer kosta staten, eller framförallt tyvärr så är det så att de små brukarna ska få betala 11 miljarder kronor, så vargen bär såna enorma jag fattar det. Kostnader. Men om vi bara lämnar lite vargpolitik, jag tänkte så här, det handlar ju mycket om hoten. Vi har fått jättemycket samtal idag till exempel från både jägare och aktivister som tycker liksom att ni ska ta upp det här och alla känner sig hotade. Om alla känner sig hotade och även den sidan gör det, då måste det även finnas jägare då som hotar. Och de ställer sig framför bilar med bössor alltså. De är ju ute och hotar folk. Men det är aldrig någon som känner någon. Det är inga små internethot. Ska Thomas försvara? Ja, men alltså, jag tror inte speciellt mycket på det. För vi har ju tillstånd att ha vapen. Och har man vapen så är man, då är man ju liksom också extra noggrann med vad man gör. Och jag har aldrig hört talas... Men det behöver inte automatik komma med att man har tillstånd att ha vapen. Nej, absolut inte. Men jag har aldrig hört talas om någonting sånt. Men sen ska du säga att alla kategorier av olika saker som man gör så finns det ju alltid rötägg. Fast jag har väldigt, väldigt svårt att tro på det där faktiskt. Ja, Eva? Nej, men det är ju så att den här sidan har blivit hotad utav en sida. Vi har blivit hotade flera år och det existerar inte. Nej. Hot mot värnare existerar inte. Är det så här i Norge? Har ni sån här hets varje... Ja, absolut. De är ja. Och, det är mycket värre. Vem hotar vem där? Jag ska erkänna att det är nog mest jägarna som är argast där. Ja, jägarna är argast. Du såg ju här med, men det är bara det att de som är sidan. Ouch. Okay. Ja, men så är det bara. Okej. Nu är det så att om ni inte redan sitter vid datorn så går ni till datorn, för nu fortsätter debatterna. Okej? Okay? Och vi ses om en vecka. Hej då.